Velkommen hit, Chris, så jeg kan døre deg. Ah, spring inn! Två pinnar gör en sak. Så att alla vet. Ska vi ta fightas? Yeah, go, go, go. Ingen fackla på mig. Verkar inte vara någon här. Typiskt, vi skulle ju fightas. Det är massa hundar. Nej, creeper. Vi går fram till creepern. Oh yeah. Hej du. Ah, där. Ah, jag är så jävla dåliga mot creepers. Ah, han är efter mig. Dö. Jag förlorar alltid mot creepers. Ah. Typiskt. Ja, ah, skitsamma. Ja, min fönster uppe är typ, det lyser in så... Ser inte så jävla mycket. Den såg jag i alla fall. Gå in i creeperhålet. Aha. Du är nere i creeperhålet. Lalalalala. Holy. Die. Give me TNT. Yeah. Snällt. Jag kommer inte jag upp. Fan. Alltså. Gud. Nu har vi TNT. Nice. Eller. Jo, TNT. Nej, inte TNT. Jag menar gunpower. Ser helt galet nu. Hoppa till. Jag trodde man helt vanlig människa. Varför hoppar dum zombie? Du är så dum, du är en dum zombie. Ta den där fjärde hånor jag håller i dem. Ha, kolla. Ska bara. Jag ser ljuset. Nej, jag vill ha en säng så jag kan sova. Gulligt. Sova! Nej, creeper! Fight! Go fight! Fight! Creeper. Följer ditt vackra hår. Creeper. Får typ ha mitt huvud i vägen så det inte ska lysa på datorskärmen. Så ser vi ju något. Här är det en zombie. Jag vet att ni också hör den. Han kommer inte is här. Tror vad ni gör den. Nu. Okej, okay, jag vet. Det är fusk. Jag har inte den. Jag gillar inte att ha den här. Det är bara irriterande som fan. Joe Creeper! Kom hit. Kom hit. Kom hit. Ska vi fightas? Nej! Jag vill inte. Mamma! Ångra mig. Jag vill ligga kaxig längre. Aj, jävlar. Fan. Fan. Dum creeper. Vart var jag dog nu? Jag dog långt där borta. Tack. Första gången vi dör. Det var ju gött att dö. Vad säger ni? Trevligt att gå dö. Trevligt, trevligt.
Jeg tror det skulle gjøre ondt å gå død, men jeg hadde fel. Et sverd. Nei! Hva er min niksa? Fart er min ikse? Ah, der. Se der. Og nu börjar det bli dag, där ser vi ett får! Yeah! Och ett skelett, bababam. Ska vi vinna över skelettet? Och nu ska vi möta skelettet i en duell. Holy, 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 shit! Det är två mot en! Fåret rädda mig! Svikare! Mamma! Okej, fight! Yeah! Vem är bäst? Så springer jag lite där, springer jag lite där, springer jag åt andra hållet, springer jag närmare. Aj! Oh yeah, jag har lite liv. Så där har vi svaret. Oh yeah. En öl, springer vi tillbaka, gör en säng, och sen kan vi inte sova för idag. Fan! Vi kan i alla fall göra en säng. Yes, det kan vi. Vi kan göra en säng. Vi kan göra en säng. Vi kan göra en säng. Fast jag tror vi får avsluta nu. Efter jag gjort en säng. Yay, vi har en säng. Så jag tror jag avslutar nu innan avsnittet blir så långt. Yeah.